får en gråtande Conchita Wurst pokalen, vinnar pokalen. Do you have any words at all? Har du några ord överhuvudtaget över din slide? It's dedicated to everyone who believes in a future of peace and freedom. Och den här kvällen tillhör alla som tror på en framtid med fred och frihet. We are unity and we are unstoppable. Vi är ostoppbara. Fantastiskt. En historisk kväll för Eurovision Song Contest. Och för Europa. And we'll be ready for you in just a moment. Okay.